VM och Dals. Vi hoppas att den jävla Tradal som har varit bakom oss ett tag nu kör åt helvete här. Det var väl elakt sagt. Nej, det tycker jag inte. Nej, vi får klippa det där sen. Ja, det var en rapport. Håll lite vänster du! Nej, din vänster! Vänta. Det här är ju ett stöd. Ja. Hej Thomas. Hej. Hur är det? Varmt. Kan du vinka med din vänster hand? Titta vad tokigt det blir. Det är tokigt. Ja, det ser ut som att du vinkar med din högra hand. Vinka. Vad händer ikväll? Mattias. Rock'n'roll i Storebro. Och countrysång. Ja. Och röda ögon. Yes. Vi kan ju köra Real Wild först då. Ja, eller splitter spelar ingen roll. Splittar vi? Vi kör Hola Shaking slutet första då. Ja. Det är gött att börja med Real Wild. Ja. Filmar hela tiden. Det är live det här nu. Radio Bertnan. Men tätt och låta då. Ja visst vet du. En hund på tvn, ser ni det? Ja, men då kör vi ungefär lika som igår då. Nu kommer han också. Ja. Spelar du på telefon och låg i badet? Hur är det dig, ska vi inte köra då? Tappa konceptet. Jag måste nog prova på, det kom ingen bajs sist jag sa. Jag måste nog prova bajsa. Peter ska prova bajsa. Den där jävla vitlökssås. Fan, är det kallt va? Nej. Vi är på elementet inne. Vi ska kolla vart Johan ska sova i natt. Han har fått cellen. Ja, vi börjar med Dino White då. Här ska han ligga. Jag vill inte köra den mer. Eller han inte var så jävla dålig. Thomas, du ville berätta någonting. Ja, men vi sa vad det var för evenemang i Orsa i helgen. Ja. Då hörde jag ett rykte från Jocke. Joakim Knall. Joakim Kravall. Hans tjejs brorsa skulle till Orsa. Oj! I helgen. Och springa i snöskor. Är han rappare? Ja, på snöskor är han rapp. Jag tänkte, eftersom det rimmade där. Orsa och brorsa. Men det låter jobbigt att springa 9 kilometer i snöskor. Ja. Då får vi se. Punktering. Hej då. What's happening? Alltså samma ton. You start me up. Ja. Den är vi inne på. Ja. Yeah, you start me up. I never stop. Vi ska köra Rolling Stones ikväll tydligen. Stonings Rolls. Charlie Watts. Här har vi min medicinbuffé ikväll. Fisherman's Friend. Strepsil. Brickanyl. Plånbok. Och Nippaxon. Det ska tydligen vara bra för hals, hostmuskeln. Vem är Nippax då? Och jag tänkte Nippaxon. Marcus Weimer, är okej att dricka öl och whisky och ta typ 12 såna här på samma gång? Tack och hej. Vi har också kollat på en intressant film som heter The Wild and Wonderful Life of the White Family. Vad tyckte du om filmen, Mattias Nilsson? Ja, det var jättebra. Det var mycket misär. Många hesa röster. Ja, mycket knark. Så lätt då. Ja. Alla kvinnor. Vad tyckte du att regissören ville fånga för stämning i filmen liksom? Ja, bara misär. Misär. Mm. Inget som var lite gulligt? Nej. Nej. Det var nog mycket så humoristiskt fast de förstod inte själva hur tragiskt det var. Men jag säger mitt. Tack så mycket. Johan, har någon... Vad ger du filmen? På skala 3 till 2. 3 till 2? Nej, jag menar 3 till 5.
3-5? Hur menar du då? Nej, jag vet inte. 3-35. Nej då, men skala 1-5. På... Vi tar olika, vi tar det konstnärliga, vad ger du det? Ja, då är det en 2. En 2. Ja. Dokumentär... 4. 4. Familjen? 5. 5. Respekten? 5. Don't mess with the whites, family. Hur gick det på hockeyn, Thomas? Dra åt helvete med det. Marcus Högström fick en 2. Ja, men de fick ju 3 poäng med sig hem till Fittstockholm, de jävla äckliga djurgårdsaporna! Apor? Ja. Mattias? Ja? Såg du någon stenskadad björk på vägen hit? Nej. Vad fan? Jag stryker 12 låtar, men det är 13 med det. Jag kan inte hitta. Vad tyckte du om chauffören? Vad tyckte du om vägarna hit idag? Jag kan säga så här att Sveksbygdens skoterklubb har bättre skoterleder än vad Europaväg 45 erbjuder just nu. Vad var det som hände där vi såg väghyveln? Ja, vi såg väghyveln och körde in i en snödriva. Vad heter det? Snowdrives. Nej, vad heter de? Knäpplarna. Heter de så? Vem? Området. Området. Knäpplarna. De sysslar inte med knyppling i alla fall. Inte snöröjning heller. Ja. Men det var väl bra att vi kom där med 3 ton Cheva-buss istället för en liten Ford Focus eller någonting. Så ja. Att vi tog oss igenom den där snödrivan. Kan du visa hur, vilka rattrörelsen du gjorde där? Nej, var, i vilken skala? Var det en sån eller var det en Det var liksom sån? En... Det var en riktig slantton var det. En Cheva-vän som ja, det var 3 ton. Det var så. Jag var med på den. Okej, okay. Nu ska vi nog gå och äta tror jag. Yep. Vad ser du fram emot mest att äta? Att det är buffé. Buffé? Mycket mat. Lite snack. Lite snacks. Sammanfattar... Kvällen har ju inte ens börjat. Nej, sammanfattar resan med ett ord. Ska vi tillbaka hit? Det var en bra sammanfattning. Ska vi tillbaka hit? Ja, vi ska tillbaka hit. Vi kan väl säga så mycket som färdmeddelande skulle vi ha skrivit. Ja. Tack för dig. Två Vad kan man skriva bakom det här? Ja, Peter. Är du nöjd med gårdagskvällen? Ja, det var bra. Ja, det var ju bra. Kostar väldigt lite. Hostat 34. Lyssna här då. Så låter den komma när jag startar. Ja. Ja, tack då.